Ja, det vill bara gratulera hela AIK-familjen för SM-guldet i fotboll. Jag trodde du skulle säga att god morgon Axel! Ja, och den som vet exakt hur glada AIK-spelarna var igår, det är Axel. För du var på plats i omklädningsrummet och du pratade med dem efter matcherna och allt sådär. Ja, men precis. Så det var, ja. Vi har väntat på det ett tag. Så här såg det ut mot Sundsvall. När de skulle avgöra förra veckan, när de hissade Lennart Johansson, det är nu vi ska avgöra och ta ännu en pokal. Det blev ju inte så den här gången, men igår så fick de fira AIK-spelarna i Kalmar. Och ni ser själva hur glada de är, som Sudden sa en gång i tiden i Nile City. Och det här är den stora guldhjälten, Robin Jansson. Vi kan väl ta och titta på avgörandet hur det gick till mot Kalmar. Här har vi det. Snyggt. Inlägget av Tarik Elinoussi och så nicken av Robin Jansson som fixade 1-0. AIK behövde ju ta poäng för att säkra guldet. De lyckades faktiskt vinna borta mot Kalmar med 1-0. Och de här scenerna är ju härliga när slutsignalen går också. När spelarna firar bredvid. Och så kommer en klassisk stormning som det alltid är nu för tiden. Ja. När de allsvenska gulden säkras. Och de har ju längtat sedan 2009 AIK-supportrarna. Så det är ju bara att gratulera, eller hur? Ja, verkligen. Och sanslös hjälte också som spelade Division 1-fotboll för några månader sedan. Ja, det är en saga faktiskt. Robin Jansson spelade alltså Division 1 i Oddevold. Trodde inte sina ögon när AIK hörde av sig inför den här säsongen, för att ska jag verkligen till AIK? Sen har han gått in och gjort det fantastiskt bra, Robin Jansson, och så fick han alltså bli helt osannolik guldhjälte. Jag pratade med honom efteråt, vi kan väl ta och lyssna på vad han sa. Jag såg att han smög in där i ögonvrån, då var det bara att springa ut i hörnflaggan och glida på knäna. Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer än att jag låg på ryggen och såg upp i himlen. Jag tror jag såg några stjärnor till och med. Går du att beskriva den känslan med något annat du upplevt? Nej, absolut inte. Det här slår allting. Alltså. Det är helt fantastiskt. Han verkar en god kille, tycker jag. Ja, sympatisk, verkligen. God kille. Han sa att han är från Bengtsfors, 26 år gammal. Ja. Får spela allsvensk fotboll, bara det är en dröm. Och nu får vinna SM-guld. Och han sa att han såg stjärnor. Det tycker jag är lite fint faktiskt. Jättefint. Det måste vara en riktigt häftig känsla. Det är lite som en saga hela grejen. Underst i högen. Det är en dröm, säger han också här till fotbollskanalen. Och det är lite en dröm för AIK att vinna, för att de har haft stora problem under den här säsongen. Robin Jansson plockades in för att det dök upp väldigt många skador. Den här killen till exempel, Nils-Erik Johansson, han är ju en stor AIK-legendar. Men inför säsongen så fick han abrupt avsluta karriären på grund av hjärtproblematik. Han var ändå med och firade igår och fick vara med och höja bucklan. Det här är faktiskt riktigt fina scener som vi ska se på nu när Henok Goitom, som ju är lagkapten, hämtade Nils-Erik Johansson när pokalen skulle höjas, gav honom kaptensbindeln, tog med honom in i resten av gänget till publikens stora jubel. Och så fick Nils-Erik Johansson, som sagt en jätte AIK-legendar och tungt fick avsluta karriären, vara med och höja pokalen. Och det här tycker jag är riktigt snyggt gjort av Henok Goitom. Jättefint, verkligen. Symboliskt och fint. Så att, starka tjänster på alla möjliga sätt och vis. Och Johansson är inte den enda som har problem. AIK har haft flera spelare som har blivit skadade. Men de har hela tiden räddat upp det. De har hela tiden fixat det. Trots att folk har varit borta så har de liksom vunnit ändå. Så att, riktigt stark insats av AIK. Det här är ju regissören Rickard Norling som var otroligt lycklig igår. Han hade väldigt svårt att prata. Jag stod bredvid honom och tårarna bara rann och rann. Jag försökte prata, men det gick så där. Så här såg det ut. Du måste beskriva lite vad det här betyder för dig. Han fick inte fram orden, Rickard Norling. Det betyder väldigt mycket för honom att göra det i AIK, som betyder som han har varit i väldigt länge, även tidigare. Han vann ju SM-guld med Malmö FF också. Men det här kan jag tänka mig är extremt härligt för honom. Han är också härlig, tycker jag, för att han pratar och uttrycker sig inte alltid som på slentrian man är på något sätt, utan det kan komma lite roliga uttryck ibland. Så är det. Han är lurig att intervjua, men det är också en härlig utmaning. Rickard Norling skickat grattis. Det här är AIKs omklädningsrum efteråt. Det blev party, ett diskotek och bar inne i omklädningsrummet. Och det skulle firas hela natten här, Rashidi med en mask och Henok Goitom såklart, en av stora hjältarna. Guldfesten, titta Niklas Strömstedt. Såklart. Dök upp på guldfesten i natt trogen också. Trogen AIK. Och Robin Jansson och Sebastian Larsson firade. De har nog firat gott hela natten. Och här har vi sluttabellen. AIK vinner 2 poäng för IFK Norrköping, som gör en jättefin säsong också, Norrköping. Bara 2 poäng bakom och vi blir tvåa. Malmö FF hämtar upp trots sin krisvår och blir trea och når Europa League-kval. Så de här tre lagen ska vara rätt så nöjda till slut med sin säsong. Och så åker Dalkurd och Trelleborgs FF ut. Brommapojkarna får kvala. Då har vi summerat allsvenskan.